vi ska höra vad Magnus tycker och tänker efter segern med Miro Boko. Du låg dig lugn i rygg och inväntade attack. Ja, nej, men jag kunde inte svara Erik från start, så att det blev automatiskt trygg. Och sen stötte ju Daniel där varvet kvar, och då var det ganska givet att ta dödens. Hur är det att sitta bakom Miro Boko? Ja, det är en trevlig bekantskap. Det är jättefin häst. Det var bra att kunna ta ner Eriks häst på det sättet. Och det gick fort. Vi hörde det var under 10 sista 500. Ja, det gick väldigt fort hela sista 800. Så att, ja, det var ett bra lopp, även fast det var lite hästar. Ja, för så pass orutinerade hästar så är det ju starka papper. Ja, nej, det var jättebra prestation som sagt. Vad tror du resten om kvällen? Ja, men jag har några fina, speciellt är det väl Bentley Gore och John King Boko. De är jättefina. Sen kör jag några till som är rätt bra, så att det ser spännande ut. Då ses vi kanske igen. Det hoppas jag verkligen. Stort grattis. Tack så då. Vi inleder kvällen med seger för Miro Boko, Magnus och Juse.